Tjena! Nu är det en ny månad. Det är juni månad. Och idag så tänkte jag gå igenom min Avanza-portfölj. Hur den har gått under maj månad på Avanza. Och så tänkte jag också visa upp Lysa. Hur det har gått där. Det är någonting nytt jag tänkte börja med. Nu kör vi! Saknas någonting. Så där ja, nu ser det bättre ut. Jag fick ju lite skit på Discord. Jag ska göra en sån här månadsöversikt. Jag har ju missat den någon månad här och där. Kan ju vara för att det inte är lika motiverande att göra en sån när det inte går så bra längre. Men det är ju viktigt att visa upp det då med. Så nu kör vi. Så vi hoppar in på analys och min månad på Avanza. Hur gick ditt maj? Visa min månad. Och det jag har gjort nu är att jag har sammanfogat alla mina portföljer. Så det här är en hel översikt. Sen tänkte jag lite snabbt bara visa upp hur det gick för min bolagsportfölj. I maj månad så minskade ditt totala värde med 22 951 kronor. Insättningar uppgick till 9 771 kronor. Utvecklingen backade med 9 762 kronor. Fick 3 200 i utdelningar och övrigt minus 26 000. Jag misstänker att det har att göra med Castellum teckningsrätterna. Jämför vi med månaden innan så var det bättre faktiskt avkastningsmässigt. Även om den här månaden visar plussiffror, men det är ju för att det var lite dopat då tack vare de här stora insättningarna. Så lite bättre i maj. Så här gick det för dig jämfört med snittet. Minus 2,96%. Avanzianens snitt minus 0,28% och OMXS30 minus 1,5%. Så gick det ju bra för Avanzianen. Det var ju kul att se. Nästa då. Vilka aktier och sånt där gick bäst? Castellum BTA gick bäst. Plus 20 000 kronor står det. Och det här är ju lite skevt därför att BTA det är ju då betaltecknad aktie. Så det är alltså teckningsrätten som har konverterats till en BTA nu. Och Castellum har ju gått upp. Kanske inte i maj, jag kommer inte riktigt ihåg, vi får kolla det. Men nej, precis. My bad. Castellum BTA, den visar ju plus bara för att Avanza kanske tror, eller kontot tror att den har ökat i värde, fast det är ju bara att man har fått dem då från de tecknade teckningsrätterna. Så den är lite missvisande. Evolution gick bäst. Google har gått fruktansvärt bra. Nvidia har ju gått jävligt bra. Och Google har dragits med upp i den också. Och just för att man snackade om mycket AI i senaste... De körde ju en Google I.O. En liten presskonferens då. Och då snackar man mycket om AI och sånt. Och det har väl fått kursen att gå upp. På nedåtsidan, Hexatronic. Har inte varit kul att äga Hexatronic. Det kom in lite blankare under förra månaden i Hexatronic. Castellum gick ner, som vi ser här nu. Och Saveland har också gått ner en hel del. Så det var de bästa och sämsta. 15 maj och 24 maj. 15 maj plus 20 000 kronor. 24 maj minus 23 000 kronor. Maj bjöd på årets andra negativa börsmånad, skriver Niklas. Yes, precis. OMXSGI minus nästan 3%. Så det är inte fy skam då egentligen totalt sett på hela portföljen. De aktierna som har blivit mest köpta, Embracer, SBB, och Hexatronic är med på den listan också. Mycket dippköp bland avansianerna verkar det som. Farligt. Ser också att Swedbank Robur Technology har köpt en hel del och de har ju väldigt stort innehav i Nvidia. Intressant. Så nu tänker jag att jag ska bara visa bolagsportföljen nu. Så vi byter konto helt enkelt. Vi tar en liten godis medan vi loggar in. 2 hours later. Bolagsportföljen här nu då. Hur gick ditt maj? Visa min månad. Ditt totala värde ökade med 5 742 kronor i maj. Whoop! Äntligen lite plussiffror. Insättningar uppgick till 5 704 kronor. Utveckling 4 877 kronor. Utdelningar 858 kronor. Och övrigt minus 5 698 kronor. Vilket då jag misstänker har att göra med teckningsrätterna Castellum, för jag har dem på det här kontot också.
Månaden innan var lite bättre, men ändå plus. Gött. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza. Du, minus 0,02%. Wait, what? Jag misstänker att den här avkastningsstapeln är inte helt att lita på. Eftersom att den nu då räknar med Castellum-teckningsrätterna såklart. Så då förstår man att det är lite skevt på båda de här översikterna egentligen. Det visar nog sämre än vad det ska göra. Tjena, Klippa-Macke här. Det är så att ibland så funkar inte hjärnkontoret när man sitter och kollar grafer. Men jag tror att siffrorna stämmer. Men det är lite förvirrande med alla de här teckningsrätterna och BTA och hej och hå. Så ja, så är det med det. Tack. Okej, men nästa då. Vad som gick bäst? Ja, Castellum BTA, den visar ju plus där, men det är ju missvisande. Länsförsäkringar USA-index, den har jag på kontot. Plus 1339 kronor. USA-börsen har gått starkt i maj. AI som har drivit upp en hel del. Investor plus 221 kronor. Castellum minus 4000. Och som vi ser här nu så är de ganska likvärdiga. BTA och Castellum, hur mycket det har gått ner och upp. Där ser vi en liten diskrepans. Avanza Sverige minus 1000 kronor och Lundbergföretagen minus 830 kronor. Kul. 15 maj plus 4000 och 24 maj minus 3500. Så som du kan se här så är det ju ganska uppenbart då att jag har lite mindre pengar på mitt bolagskonto. Nu går vi in på Lysa och kollar. Lysa har jag börjat prata lite mer om faktiskt. Det är ju så att jag har investerat på Lysa i ett par år. Men jag har varit lite, vad ska man säga? Jag har varit lite blind av att bara investera i aktier. Så jag har inte tänkt på den här. Jag vill ju att den här Lysa-portföljen ska vara passiv. Så därav så har jag faktiskt inte liksom lagt så mycket krut på det. Men kikar vi då, kan vi se månad här kanske? Jajamän, det borde gå. Så var det minus 0,66. 1 juni. 3,09. Så drygt 3% upp på Lysa under maj månad. Och Lysa är ju väldigt mycket globalfond. Så att det är ju därför som den har gått väldigt starkt i år. I år så har min Lysa-portfölj gått plus 13%. Min bolagsportfölj har gått lite bättre. Jag tror jag ligger på 13,5% upp i år. Så det är kul att se. Så här har jag faktiskt planerat att jag ska trycka in lite mer pengar. Just för att se hur det utvecklar sig helt enkelt. Ifall det är så att jag kan slå det eller inte. För uppenbarligen så har det visat sig nu de senaste 3 åren i alla fall att Lysa har gått bättre. Men ja, dollarn har varit stark. Amerikanska aktier har gått starkt. Lite i olika perioder då. Så. Men det är alltid tryggt tycker jag att ha Lysa som en liten backup-krockkudde. Lite som jag pratade med Robin i Daytrader-intervjun med honom. En fondrobot kör du? Jag kör Lysa. För mig är det viktigt att i min trading så vill jag ha så lite yttre faktorer som påverkar mig. Jag kan känna mig ganska lugn. Jag är inte inne där och gör om någonting, utan det får vara precis så som det är. Jag vill ha en så lite val som möjligt. Jag vill kunna koncentrera mig på min trading. Egentligen bara för att koppla bort mina känslor. För jag vet att om jag sitter med fonder så kommer jag börja spekulera i okej, men har vi en annan fond här? Den här var ju lite mer intressant och då kommer jag fastna där istället, men det är inte där jag gör mina pengar. Man styrs ju väldigt mycket av känslor på börsen och här så tar vi bort känslorna. Och jag är lite sugen på att göra en sån här jämförelse mellan olika fondrobotar också. Jag har ju gjort lite recensioner på olika fondrobotar på hemsidan sparcash.se och då har jag ju kommit fram till att Lysa har ju lägst avgift. Men jag skulle jättegärna vilja testa fler fondrobotar. Det finns ju liksom Opti, Lysa, Fundler, Better Wealth. Vad har vi mer för något? Sigma Stocks har jag också lite pengar hos. Så det finns en drös med olika sådana här robotar som man kan testa. Stockholm är också en sån. Jag lägger länkar till de flesta av de här nedanför, eller de som jag kommer ihåg i alla fall har länkat till. Jag tycker det är kul nu börsen går upp, men samtidigt så kan jag tänka mig att det är ganska många som kanske inte har fått vara med på hela den här uppgången. För det är väldigt många aktier som har fått stryk. Och då är det extremt viktigt att man tänker över sin diversifiering. Att man har lite olika aktier i portföljen, fonder också som krockkudde. Och att man inte är för tung i enskilda innehav. Hexatronic har ju dragit ner mig ganska mycket under det här året. Det är någonting som man får, vad ska man säga, lära sig den hårda vägen helt enkelt. Så hur gick det för dig under maj månad? Skriv jättegärna det här nedanför i en kommentar.
Tack så mycket för att du har tittat, och ett stort tack till alla medlemmar som är med och stöttar kanalen. Igår så körde vi faktiskt vårt första gruppcoachingmöte. Så det är någonting som jag har haft som en liten idé att vi ska köra. Och här kan du se på bilden då hur det såg ut igår. Vi var drygt 6-7 pers, som vissa stannade hela och någon kom in lite senare och sådär. Men det var sjukt trevlig bara diskussion, sitta och snacka om olika aktier. Man fick höra lite olika insikter om vad folk tycker och tänker om börsen i allmänhet, om fonder, om vissa bolag då. Så det var en jäkligt trevlig pratstund med hela gänget. Och det är någonting som jag skulle vara sugen på att göra mer utav framöver. Det blir lite som livestreamsen, fast ändå annorlunda, eftersom att alla är med och deltar i diskussionen. Det blir lite mer som en vad ska man säga, tight diskussionsgrupp där man lär sig av varandra. Och man får höra om varandras mål och resa och vart man är någonstans. Så det är allt ifrån folk som har bara varit på börsen i ett år och knappt vet ens vad aktier är, till folk som är sjukt insatta, gör egna analyser utav bolag. Så det är extremt givande, tror jag. Så är det så att du är sugen på att vara med på ett sånt gruppcoachingmöte, så är det bara att läsa mer om medlemskap här nedanför och signa upp. Och sen så kommer vi köra, jag vet inte hur ofta, men åtminstone en gång i månaden. Och det är för en ganska billig peng. Ja, tack så mycket till alla medlemmar och alla ni som prenumererar. Vi har över 42 000 prenumeranter här nu på kanalen. Så ja, har du några tips på fler videos som du tycker att jag ska göra, så skriv det jättegärna i en kommentar nedanför med. Ha det så gött, så ses vi i nästa video. Ciao!